Joy låg i sin mjuka säng av mossa under täcket av spindelväv. Det var en varm sommarkväll och solen hade just gått ner bakom trädtopparna på andra sidan det stora gröna fältet. Joy puffade på kudden för att den skulle bli stor och fluffig och kände på trådarna i täcket. Tänk att en spindel kan väva ett sånt fint täcke. Men just ikväll var det så varmt att han sparkade av sig, la sig på rygg och tittade i taket. Som vanligt balanserade små myror på ett grässtrå där uppe. Myrorna bodde i en håla lite längre upp i trädet. Han räknade dem noga. 1, 2, 3, 4 myra. Och när han kom till 135 brukade ögonlocken trilla igen. Då somnade han så skönt och vaknade inte förrän nästa morgon. Men inte nu. Han tänkte på allt som skulle hända nästa dag. Joy skulle flyga från äppelträd till äppelträd med pollen som äppelblommorna behövde för att det skulle bli mogna äpplen framåt hösten. För om humlorna inte flög med pollen så skulle det inte bli några äpplen. Och det vill man ju inte vara med om. Jag måste vara flitig och flyga hela dagen, tänkte Joy. Han satte sig upp i sängen och tittade ut genom hålet i trädstammen. Det skymde och han hörde hur ekoxarna surrade runt trädets krona. Ekoxar, det var flygande skalbaggar med horn som de kunde fäkta med. De bodde högst upp i trädet bakom barken i ett rum dit bara ekoxar fick komma. Fast Joy hade varit där. Ekoxarna gillade sin humlekompis och ibland tog de en flygtur tillsammans mellan äppelträden. Joy undrade om ekoxar kunde flyga med pollen, men det kunde de inte. De var helt enkelt inte gjorda för det, men det var humlor minsann. Oj, jag kan inte somna. Hur ska det då gå med pollineringen imorgon? Suckade Joy. Har du frågat sömnmolnet? Sa en koltrast som stack in huvudet. Sömnmolnet? Det har jag aldrig hört talas om, svarade Joy. Koltrasten hade sett det komma flygande. Det var visst på väg till humleboet. Om du blundar, då kan du se det, sa koltrasten och flög sin väg. Hur ska man kunna se något om man blundar konstigt? Men jag kan ju försöka i alla fall, tänkte Joy och stängde ögonlocken. Det var då han hörde någonting som spelade. Toner som han aldrig har hört förut. Vågor av musik sköljde in i humleboet. Han kanske hade somnat i alla fall och drömde om koltrasten och sömnmolnet. Men då var det någon som viskade. Hej Joy! Här är jag! Joy slog upp ögonen. Och där utanför humleboet flög det. Det är jag. Sömnmolnet. Och vad vill du? Undrade Joy. Vill du följa med på en liten tur? Sömnmolnet och Joy kunde flyga tillsammans i den milda sommarkvällen. Hur skulle det gå till? Hoppa upp på mig så får du se, sa molnet. Joy tog sats och hoppade. Och så flög de iväg högt över träden och över det stora gröna fältet. Jag tänkte att vi kunde hälsa på några som du känner. Vilka då? Frågade Joy och fällde in sina vingar. Han behövde inte dem nu när han skulle flyga med sömnmolnet. Vi börjar med månen, sa molnet och satte fart. Joy hade varit på månen en gång och träffat gubben som bodde där. Han var inte stor som månen utan liten och smal med pipig röst. Där är han!
ropade molnet och landade på ett litet månberg. Joy och molnet åkte kana ut för berget och stannade framför fötterna på mångubben. Jaså, du är här igen nu, pep gubben. Ja, och sömnmolnet också. Mångubben sa att de var välkomna. Att det var visst många nere på jorden som trodde att månen var en ost. En jättestor, rund ostklump. Det är faktiskt sant. Månen är en ostklump, sa Joy. Vill ni smaka? Frågade gubben. Gärna. Jag är lite hungrig efter flygturen, svarade Joy. Han tog en bit och gav hälften till sömnmolnet. Det var den godaste ost jag någonsin har ätit, mumsade Joy. Finns det någonting man kan dricka här? Lite längre bort. Vi kan ta stora, svävande kliv, för man väger inte så mycket här, förklarade mångubben. Alla tre tog ett långt skutt till en kulle, där en kran stack upp. Kullen var gjord av en annan sorts ost. Det är mögelost. Gillar ni det? Frågade gubben. Skulle inte tro det. Joy och sömnmolnet höll för näsorna. Men hallonsaft tycker ni väl i alla fall om? Fortsatte gubben. Han skruvade på kranen och fyllde upp två stora glas. Det var den godaste saft jag någonsin druckit, sa Joy. Jag också, men nu måste vi flyga vidare om vi ska hinna hälsa på några andra innan det blir morgon, sa sömnmolnet. Hälsa till jorden, ropade gubben. Joy och sömnmolnet flög ut i rymden bland stjärnorna. Ser du önskestjärnan? Ska vi fara dit? Frågade molnet. Joy ville gärna träffa önskestjärnan igen. Vi har setts förut. Så bra. Då susar vi dit, skrattade sömnmolnet. Stjärnorna flimrade förbi som ett blixtrande fyrverkeri. Joy måste hålla i sig hårt för att inte ramla av. Nu är vi snart framme, ropade molnet. Och efter några ögonblick så var de där. Önskestjärnan strålade klarare än alla stjärnor på himlen. Så roligt att träffa dig igen, lilla humla, sa önskestjärnan och blinkade med sitt ljus. Joy skulle få önska sig någonting. Han kände sig lite blyg och kom inte på något. Fundera ett tag, det är ingen brådska. Och efter en stund kom han ihåg vad han önskade sig mest av allt. Att han skulle vara utvilad till nästa dag. Då kunde han flyga till många äppelblommor. Men i så fall måste han sova hela natten. Det kan jag ordna. Men bara om du lovar att hälsa på regnbågen först. Det finns en överraskning där. Då far vi dit, sa sömnmolnet. Det gör vi, sa Joy. Vad havet är stort, att det kan finnas så mycket vatten på jordkulan, tänkte Joy och lutade sig framåt för att se bättre. Plötsligt gled han av molnet och föll mot jorden. Hjälp! Jag kan inte flyga med mina vingar här uppe i rymden, ropade Joy. Sömnmolnet formade sig till en pil och dök förbi den störtande humlan. Pilen bredde ut sig till ett moln igen så att Joy kunde landa i sömnmolnets famn. Tack för att du räddade mig, suckade Joy. Äsch, det var väl inget, skrattade molnet. Ser du regnbågen förresten? Ja, och vad många färger den har. Nu var de alldeles nära jorden. Regnbågen började vid stranden av en sjö och fortsatte högt upp mot himlen.
Sedan böjde den sig nedåt och slutade bakom en skog. Nu ska vi åka rutschkana igen. De flög upp till toppen av regnbågen och så bar det av. Håll i dig! Nu rutschar vi ner till regnbågens slut. Där finns överraskningen, ropade sömnmolnet. Det pirrade i Joys mage. Aldrig förut hade han rutschat ut för en så lång kana. Och så snabbt. Det dröjde inte länge förrän de var vid regnbågens slut. Ser du? Där är den! Överraskningen! Joy bara gapade. Där stod en kruka full med nektar. Det är din, sa sömnmolnet. Är det verkligen min? Ja, det har önskestjärnan lovat. Joy blev så glad. Nu hade han mat så det räckte ända till nästa sommar. Ta lite, sa sömnmolnet och gav honom en sked. Vad gott! Joy kurade ihop sig på molnet. Snart låg han hemma i sin säng i humleboet och sov så skönt. Hela natten sov han tills det var dags att vakna och flyga med pollen till alla äppelblommor som väntade på Joy.